Så där, nu har vi lagt upp 40 maskor. Och nu ska vi lägga över så att det blir 10 maskor på varje sticka. Jag kommer lägga över så att det blir 2 röta, 2 aviga, 2 röta, 2 aviga. Och så de första varven. Och det är för att göra en resår på strumpar. Jag vet, många verkar göra där hela vägen ner till hälen. Men jag tycker det blir snyggare att bara ha det här på de första centimeterna. Så vi börjar med att göra 2 räta. Och då går vi in i masken och plockar upp här bakom och tillbaka. Och så får vi se till så att inte den här hamnar i vägen. In i masken, plocka upp där bakom och tillbaka. Och då har vi gjort 2 räta. Så vi har 2 aviga. Då lägger vi över tråden, går in bakom och plockar med oss tråden. Och tillbaka genom masken. Lägger över tråden, in, under, upp, plockar med sig och tillbaka genom masken. Och så får vi inte glömma att kolla hur många vi har på stickan. Och så kör vi 2 räta. Så vi 6 stycken, 2 aviga. Två räta. Så, och så har vi 10 stycken på den här. Släpper vi ner den och tar nästa. Och så slutade vi med 2 räta. Och då börjar vi med 2 aviga på den här. Så 2 räta. Två aviga. Det kan ju vara lite besvärligt att sticka när det hänger en sticka så här, men efter ett tag så vänjer man sig. 2 räta. Precis, så vi inte glömmer bort hur många det är. 2, 4, 6, 8. 2 aviga. Och så tar vi nästa sticka. Och då börjar vi på 2 räta. Och det går bra att de här hänger så här, för att stickorna brukar inte trilla ur om man har stickat tillräckligt hårt. Börjar vi med 2 räta. Och 2 aviga. Och röta. Och 2 aviga. Vi ser. 2, 4, 6, 8. Och 2 röta. Och så släpper vi den. Och så börjar vi på 2 aviga. Och 2 räta här då. Och 2 aviga.
Nej. Så där. Så. Och sen ser vi ju här att det här kommer bli en fyrkant här. Och det här kommer vara början på strumpan.